Tack för ett nytt avsnitt av 3S. Det är ju V86-tävlingar ikväll på Eskilstuna. Och ja, Linus, du är med mig ikväll för att gå igenom de här rubrikerna. Hur är läget med det? Det är bara bra. Det är väldigt varmt, men det är så det ska vara när det är sommartid också. Precis, så är det ju. Eskilstuna ikväll alltså. Vad tänker du om den banan? Ganska normal bana. Innerspår bakom bilen är väl lite sämre än på de flesta banor. Sedan är det väl många som lite fler som vinner från ledningen. Det är väl det jag tänker på, men i övrigt är det inga stora grejer. Nej, men stora grejer ska det bli nu, för nu ska vi ta spiken. Just det, då ska vi faktiskt landa i V86-4. Och där har vi ju en Elitlopps 2 från i år till start i 1. Hail Mary. Vad tror vi om den ikväll? Ja, vi har ju lagt den under rubriken Spiken, så att vi tror väl att den bara vinner. Spelprocenten är som de flesta vet också därefter. Han är ju ganska klar favorit. Snuddar väl runt 80% när vi spelar in detta. Men vi har väl vänt och vridit på loppet och vi hittar faktiskt ingen anledning att gardera. Om man tar när han gjorde debut för Daniel Redén, då hade han en liknande uppgift. Han mötte bland annat Seismic Wave då, som kanske är främst emot ikväll också. Och den gången hade han ju inga som helst problem att avväpna denna från utvändig position. Så att, ja, är han bara som han ska så vinner ett Hail Mary detta. Innerspåret, inget som oroar? Ja, vi var ju inne på det innan vi drog igång här. Att innerspåret är ju lite sämre på Eskilstuna. Men det är ju en struken häst här nu i 6 Jaguar Dream. Så att han har bara 6 motståndare med och... Nej, det här ska han väl inte lyckas sätta sig fast dörren, utan han borde komma ut här i god tid och sen köra fram. Får han inte överta ledningen så vinner han det här från utvändig position. Så är det, så att nog pratat om spiken. Det är alltså ett Hail Mary som vi tror har toppchans att vinna i V86-4. Nej, då ska vi gå och leta skräll istället. Det kanske blir mer surr i det loppet. Ja, då ska vi leta skräll och det gör vi alltså i V86-6. Så att, tror du att det blir mer surr nu då i det här loppet? Ja, men det här loppet kan vi nog prata lite mer om. Tycker det ser öppet och spännande ut här. Vi har ju 2 hästar i A-gruppen på vår ursprungsrank. Där vi har 4 Lamerida och 5 Voice of Reason. Det är väl också de som är betrodda, men vi håller inte någon av dem jättehårt i handen. Utan tycker att det finns en hel del godbitar bakom. Vad härligt. Då vill vi ju ha en god bit att bjuda tittarna på. Och vilken är den främsta godbiten? Ja, vi är inne på 2 saker vi redan har nämnt här. Innerspår bakom bilen. Det är ju lite klurigt. Men 1. Billy Idol är ju fruktansvärt startsnabb. Vi såg han i en start här i höstas på Romme. Där han hade ju spår 1. Visserligen är spår 1 lite bättre på Romme. Men ändå, det var inget snack om saken. Hästen öppnade som en blixt bakom bilen. Tog hand om ledningen. Och gick sedan undan på lite stumma ben ändå, men ändå 1.12,9 över den korta distansen. Och det här var i mitten av november. Nu är det sommar, det är snabbare banor. Eskilstuna var vi inne på, det är många som vinner från ledningen. Skulle då Billy Idol kunna sänka ytterligare här så kan han bli svår att fånga in. Ja, en spetshäst över 1640 meter är ju inte fel att ha. Någon mer häst som ska lyftas fram här tycker du? Ja, 10 Konrads Lillbabs. Hon trivs väl kanske allra bäst i ledningen, men fartmässigt står hon sig väldigt bra i det här loppet. Hon har ju bland annat vunnit på en 13-tid och sen sprang hon ju 12,5 från ledningen i Halmstad. Skulle kunna gynnas av att det blir körning från start då. 3% i nuläget. Vi värderar en till i alla fall dubbla segerchansen. Mm, ja, det är bra. Lite skrällbud. Är det något mer som vi ska lyfta här, eller räcker det med de här skrällbuden? Ja, vi har mycket mer att bjuda på, men vi vet inte var strecket ska gå här. Men 9 Kawana fick ju till det senast, avgjorde då via en vass avslutning, 1.12,2 sista 800. Det här är en riktigt bra häst i grunden, som fartmässigt har visat kunnande för betydligt högre klasser än detta.
Problemet med henne har varit inställningen sista biten. Hon har haft lite tveksamma tendenser, men senast fullföljde hon ju och vann ju, så att det kanske är på väg att släppa ordentligt för den här fina märren. Och 2% på henne i nuläget. Dessutom första barfota runt om. Ja, den här får man inte heller missa. Härligt. Får fråga om en häst här, 8 Rampant, tyckte jag gjorde ett jättefint lopp senast. Men han har aldrig vunnit lopp och spår 8 nu. Det kanske blir svårt att vinna då ändå. Ja, men du är inne på det. Det är väl lite spåret emot här. Jag var på plats på Jägersro och såg hästen och förargade mig då. Jag hade lirat en liten slant på honom att han inte lyckades hålla undan. Men insatsen som sådan var riktigt stark, och ställer inte spåret till det, då är även han given i segerstriden. 5% på honom också, så att det finns att hämta här. Verkligen. Jag ska själv nämna när jag pratade med Kai P. Jussila i veckan, som kör nummer 12 Buttermere. Han berättade att ja, hästen har ju aldrig varit bättre än den är nu. Han är superfin, men han var ju bedrövad över att ha ett spår 12 på 1640 meter. Så att han, ja, men han hade inte gett upp helt, för hästen var så fin. Vad säger du om Buttermere? Nej, det är som du säger, det är ju läget där. Att formen sitter där har vi ju sett här. Men spår 12 är spår 12, men det är klart. Det känns som ett lopp man kan måla på ordentligt, och då tar man också 12 Buttermere. Ja, från ett bättre läge så hade det ju varit högre spelprocent på den såklart. Så att det är ju läget som gör att den är en skräll i det här läget. Ja, nu har vi pratat på om många hästar i loppet. Så att, som sagt, sträckkrävande V86-6 som är vårt skrälllopp. Så då går vi på den sista rubriken, som är chaset. Då så, en häst som har blivit för hårt betrodd i den här V86-omgången för våran smak. Berätta var vi ska landa i för avdelning och vilken häst det är. Vi är V86-1 och det är häst nummer 8, Speedy Cash Vikane, som är favorit i nuläget, vilket är fel enligt oss. Vi har väl inget anmärka på när det gäller formen, precis. Hästen stod ju för en jättefin insats senast när han via 10-9 sista 800 avgjorde då kort före mål. Hästen är bra för klassen, står ju bra inne i loppet, sett att det är en spårtrappa och han har spår 8. Men just spår 8 för den här hästen kanske inte känns helt optimalt, och han inte har sin bästa bit från start, utan... Ja, det luktar vingel lång väg här. Ja, nej, chans på den. Och vem tror vi mest på här istället? Om vi tar hästen strax innanför honom, 7 So Far Away Oz, så är ju den här betydligt snabbare ut från början och kan utnyttja det faktum att han står på, med framspår, så att säga. Har ju inte vunnit lopp här i raden, men var ju faktiskt ute i ett uttagningslopp till Sprintermästaren senast. Och att han inte kunde kvala in till en final där, det är ju honom förlåtet med tanke på vilka hästar som deltog där. Men han får väl sägas kliva ner en hel del i klass nu. Snabb ut som jag nämnde. Skulle kunna sitta bra till. Och ja, då kanske den här tuffheten han har byggt på sig kan bli avgörande till slut. Härligt. Har vi ju en... Bra vinnare där i avdelning 1 i So Far Away Oz. Ja, ska vi sammanfatta rubrikerna till V86-an ikväll på Eskilstuna, så är det ju spik på 1. Hail Mary V86-4. Skrällloppet, ja, det var V86-6 där vi pratade om en hel del skrällar. Men lyfter fram främst nummer 1, Billy Idol. Och sen chasar vi 8, Speedy Cash Vikane i den första avdelningen som vi tycker är för hårt betrodd, och istället så lyfter vi fram nummer 7, So Far Away Oz, som är tips 1.